juli 1810. Och den händelsen ledde till ett urtima ting i Karlskogas gamla tingshus i Kälmo. Där förhördes 17 personer härifrån trakten om vad som hade hänt. För sedan fälls vi som bäst och slår. Det sista som förnimmes är inte vackra ord. Det är skåvens gagna mullenösa spår. I värld och järn och hittan ut i världen. Och tjän som svik, så springa liv och död. Vad får du, Matt? Slite! Jag får slite, ja. Det där vet jag inget dött om. Nej, kom så sätter vi igång. I värld och järn, då hittar ut i världen. Och tjän som svik, så springa liv och död. Det snitt som svikar, häst och råd i vapen. Det ger oss vårt levebröd. Bättre som vi vaggas i som lite blivet barn. Är merad med järn, fest med spik. Gröten som det är. Jävlar vad ni var frikörsliga. Har länsman Rome som är bränd in? Jajamän, länsman. Han låter hälsa till er alla. Och hoppas du ska smaka. Jaså, det vankas klockabränning och länsmansbränning. Det var ett västens brännande idag. Bra på dig, Josef. Ja. Bra, han säger. Har han väckt ut sin del? Det kan han ge sig jävligt på. 2 skeppull prima tacke. 2 skeppull? Ja. Det var inte illa. Men då kanske det kan tänkas bli en tacka över till den som sköter själaringningen. Ja, jag har knappt så jag redo med själv. Nej, Nils Månsson. Han har ju över för det. Varsågod, Jonas. Ta en sup till. Tack. Får inte jag något? Nej, det är bara sina. Ja, du får det, tacka. Men då tror jag min sande rann till. Ska du ha en till? Länsman gör ett viktigt arbete för knapp lön. Ja, du får det, tacka du. Ja, ni får varsitt via mig med.